Innan vi får veta kvällens stora vinnare så skulle vi vilja ta upp dem som har gjort den här kvällen, helgen, hacket möjligt. Och först vill vi välkomna upp Marcus Nygren, projektledare. Bra ljud. Om du tar micken där, Marcus, nu ska du få lite svåra frågor. Jag tänkte börja med en sån riktig sportjournalistfråga. Mm-hmm. Hur känns det? Galet bra. Alltså helt otroligt bra. Oh. Han saknar ord. När skickade du sista mejlet igår? Klockan 1:50 på natten. 1:50. Har du sovit någonting överhuvudtaget under de sista dygnen? Jag vill inte avslöja det här och jag har inte sagt det till Viktor, men han väckte ju mig när han ringde mig 8:57. Så, i Lidas av bästa affärsidé som var innan. Ja. Så nu är den, det var mitt confession booth. Ja. Härligt inför alla som är här. Vad har varit svårast då under hacket? Alltså få ihop allting till en helhet som bara känns asnice. Och ja, men jag hoppas verkligen att ni känner det. Och just att det har varit så fantastiskt att ha 35 liksom partnersponsorer som alla vill hjälpa till för att de verkligen bryr sig om publiken och de vet så här att det här eventet är viktigt. Så att få alla och få teamet, jag menar, hallå, när man har Lena Miranda i teamet och Anna Broders och ja, men Jonathan Victorén och Eva Marie, så här, då vet man liksom att bara jag gör det bäst av teamet, liksom, partnersponsorer och dem, så kommer det bli ett grymt hack. Och hur gör man det liksom, som 23-åring som inte har kört ett så här stort event förut? Det har varit sjukt spännande. Så det har varit svårast? Ja. Perfekt. Vi tänkte vi tar upp lite fler personer i ditt crew. Det tycker jag verkligen. Ja. Jag har en. Så Anna, Jonathan, Lena, upp på scen. Tänkte vi ger mikrofonen till Lena, tror jag. Ja, Lena som är vd för Mjärdevi Science Park som har initierat det här hacket också. Mm. När hon är färdig med att kramas. Hon ska kramas lite här. Mm. Ja, tack. Det är ju lite så här, det saknas nästan ord för hur mycket man vill tacka när man står här och vi har laddat i, jag vet inte, 8-10 månader. Och det är liksom, ni vet, julafton, glöm det är före och efter i Sweden Hack. Det är lite det som gäller för oss. Det har varit helt sjukt fantastiskt, precis som Marcus sa. En fantastisk projektledare, en fantastisk rekryteringsansvarig. Och jag är superlycklig över alla fina bilder som du har filmat idag, Jonathan. Nu ska jag inte tilla ner här också. Jag skulle vilja passa på att tacka alla fantastiska partners och sponsorer. Vi har ju lyckats få ihop inte mindre än 35 stycken i år. Värt en applåd, eller hur? Och det som gör det här så otroligt starkt är också att vi är så många i den här regionen som backar upp det här projektet. Från universitetet, från kommunerna, från regionen, från näringslivet. En bred representation från hela Östergötland. Och det ska vi vara jäkligt stolta över. Vi har fantastiskt mycket här i Östergötland att vara stolta över. Så att jag tycker vi ska bära med oss det här. Och jag kan avslöja en liten hemlis. Och det är att vi faktiskt har tackat nej till fem stycken sponsorer. Som vi inte kände att vi kunde ta hand om ordentligt. För de kom in lite för sent. Så det borde ju lite bra för att det ska kunna bli ett Sweden Hack 2016 också, tycker jag. Sist men inte minst så skulle jag vilja tacka Marcus Nygren lite extra. Eftersom att han har kämpat så hårt. Han ska få en alldeles egen, ni får se den före Marcus. Han ska få en alldeles egen prischeck. Den är till dig! Thank you.